Så där, då ska jag räkna den här uppgiften. Och det jag måste börja med att göra är att räkna ut vad som finns inne i parentesen här. Så jag skriver likhetstecken. 8 minus 2, det är en 6a. Och så sen upphöjer jag det till 2. Och det resultatet ska jag sen dela med 3. Och sen står det minus 1. Så det är så där jag måste räkna. Och 6 upphöjt till 2, det är 36. Sen delat med 3, minus 1. Och 36 delat med 3, det är 12. Eftersom 12 gånger 3 är 36. Så 36 genom 3, det är 12. Sen ska jag ta bort 1. Och då har jag 11.